fick jag kom till Narvik, men så var här. Ja. Har sett det. Maria önskar alla nya spelare välkommen och 100% är välkomstbonus. Ingen spelare på Maria.com. Nej, det är ingen vits att grilla tull när man kan grilla guld. Ja, gör det. Coops grillprodukter har vunnit både guld och heder i NM. Och bland smakforskjellenprodukterna finner du guld, sölv och bronsvinnare och många andra kvalitetsprodukter. Det allra bästa med att bo i Lofoten, det menar jag må vara fjällan. Grön ifrån topp till tå. Jag vill ju säga att när jag går i fjärra, för det syns jag är fint. För det är ju rena terapien måste jag på mörkarna. Nej, vad är det där, säger du det? Märkare och fantastiskt gott. Jag känner inte vård. Jag vet inte vad jag ska lägga till det där. Han bakar sig här, hör hon. Vilken rutin är med? Har en smarttelefon vært mer levende? Den nye og annerledes Nokia Lumia 900 med levende fliser